Vi ska nu ta och lägga till en bild på vår scen och titta på vad vi kan undersöka den här bilden med. Och jag har tagit in en bild redan som visar våran skolas logotyp. Och en sån här bildobjekt vill jag nog göra till en symbol till att börja med. Så jag klickar på den och trycker på kortkommando F8. Eller om man inte kommer ihåg F8 så kan man alltid högerklicka på ett objekt och säga Convert to Symbol. Vi får då den här rutan där jag får ge den här symbolen ett namn. Och då ger vi symbolen ett namn som berättar lite grann vad den är för någonting. Vi kommer att prata mer om vad symboler är senare, men vi kan väl än så länge säga nu att en symbol är som ett recept på någonting. Och utifrån det här receptet så kan du tillverka flera stycken instanser av det här. Det finns tre olika typer av symboler. De kan vara movie clips, buttons eller graphics. I det här fallet är det ju en graphic. Och därefter så kommer det som vi är intresserade av just nu, registration point. Vi kommer att se här om en liten stund att när du vill berätta X och Y-positioner för ett objekt så kommer Flash naturligtvis att undra varifrån är det jag ska börja räkna så att säga. Registration point är den punkten i ett objekt där man börjar att räkna ifrån. Om vi vill placera den här x0, y0 till exempel, så är det då bra att veta vilket hörne av bilden som vi menar. Låt oss säga att vi väljer registreringspunkt längst upp till vänster. Eftersom ritytan i Flash börjar räkna längst upp till vänster så är det oftast ett bra ställe att ha den här med. Så vi trycker på OK och vi har nu gjort oss en symbol här. Uppe i vänster hörne ser vi att vi har fått en liten markering. Den här markeringen indikerar att det är där som vårt objekt börjar, det är där den har sin nollkoordinat. Låt oss dra på våra rulers här så ser vi om vi följer, vi kan väl ta och dra in de här så ser vi ännu tydligare. Och det vi ser nu här är att x-koordinaten för den här verkar vara omkring 300 och y-koordinaten omkring 180. För att veta exakt var någonstans de här objektet är så kan vi titta på properties med den här symbolen markerad. Kan vi titta borta i våran properties. Här ser vi mycket riktigt att x-koordinaten är 300 och y-koordinaten 180. Om vi vill placera den här bilden mer till vänster så kan vi skriva in 100 och därigenom flytta bilden 200 pixlar till vänster. Om vi vill flytta upp den till kanske 50 pixlar från toppen markerar vi och fyller i 50. På det sättet så kan du då skapa dig en liten symbol, dra in den på scenen och se var någonstans din bild är. Vi kan nu, eftersom det här är en symbol, dra in en symbol till och en symbol till. Kom ihåg nu att det som finns i ditt library är som en mall, eller rättare sagt en symbol är som en mall för ett objekt. Så nu har vi tre stycken instanser av det här objektet. Vi kan dra in en fjärde också. Om vi tittar borta i vårt library här, så finns det här information om vad för saker som finns i vårt library. Och vi kan dessutom se, om vi drar ut den här, att den här logotypen är använd 4 gånger och den är modifierad just då och då. Den är en typ graphic och så vidare. Sådana här saker kan vi då se i vårt library. Vi tar bort de här sakerna för jag tänkte vi skulle ta och titta på align. Vad är align för någonting? För detta skulle jag vilja rita lite fyrkanter. Jag kan ta lite gulaktiga fyrkanter. Och så ritar vi en fyrkant sådär. En sådär. En sån. Och en sån.
Nu ska vi då se till att de här blir jämna, fina och raka de här. Och för att göra sådana grejer, för att placera objekt automatiskt rakt och fint i Flash, så använder vi en panel som heter Align. Det jag vill göra är att jag vill markera alla mina saker. Kan jag göra genom att markera dem på det där sättet. Eller deselecta dem och trycka på Command A eller Äpple A. Nu är alla mina objekt markerade och här nere har jag en mängd olika sätt jag kan aligna dem här. Jag kan aligna dem så att vänsterkanten stämmer överens, så att mittpunkten stämmer överens eller högerkanten. Samma sak gäller att jag kan aligna dem uppåt, vertikalt center eller neråt. Jag kan även distribuera de här så att jag distribuerar dem enligt toppkanten, vertikalt center eller bottenkanten. Jag kan distribuera dem enligt vänster, horisontellt center eller högersidan. Jag kan dessutom matcha storlekarna på de här, antingen bredden eller höjden eller både och. Låt oss säga nu att jag vill matcha dem så att de ligger centrerat på det där sättet. Det gör jag genom att klicka på knappen som distribuerar dem Align Horizontal Center. Jag kan aligna dem så att de matchar på högersidan eller på vänstersidan. Om nu tanken var att rita 4 stycken lika breda boxar har jag ju misslyckats kapitalt här, men det är ingen större fara. Vi har nämligen valet att kunna matcha bredden på objekt också. Genom att trycka på knappen så matchar jag bredden på alla objekt, så nu är alla objekt lika breda. Det kan vi kontrollera genom att trycka på dem. Om vi trycker på det första objektet så ser vi att bredden på det här objektet är 169 pixlar. Nästa objekt är också 169 pixlar. Alla våra objekt är exakt 169 pixlar stora. Det vill säga Flash hjälpte till att göra de här precis så pass breda som de behöver. De är definitivt inte lika höga. Om vi tittar på de två understa till exempel, så är höjden på den 41 pixlar och den andra har en höjd på nästan 97. Så de är däremot inte lika höga. Det kan vi enkelt också fixa till i Flash. Vi markerar allt och säger distribuera eller matcha höjderna på alla objekten. Vi kommer att få plattorna liggande här med exakt likadana höjder. Vi backar några steg och kommer till den här punkten. Jag vill nu, efter att ha gjort de här lika breda, och det jag vill göra nu är att fördela den här mellanrummet mellan dem. För att lösa det där så har vi då två knappar för det. Vi kan fördela mellanrummet vertikalt eller horisontellt. De här är ju gjorda för att ligga ner, så det är ju vertikalt jag vill fördela höjden. Om vi tittar på bilden nu så har vi då exakt likadan höjd mellan de här objekten. Om jag nu vill att de här ska ligga centrerat i vänsterkant så att alla ser likadana ut i vänsterkant, så trycker jag på knappen Align Left Edge. På det sättet så kommer de då alignas till vänster. Ett val som vi har här nere är dessutom Align to Stage. Med knappen Align to Stage markerad kommer objekten inte att alignas så att de passar ihop sinsemellan, utan de kommer istället att anpassas till scenen. Så om vi nu tar och vänsterjusterar allting så kommer de att vänsterjusteras enligt scenens storlek eller var scenens kant är. Vi kan se att det här fungerar bra eftersom att om vi trycker på ett objekt så ser vi att x-koordinaten är 0 på alla dessa objekten. Vi skulle även kunna markera dem och placera dem till högerkanten. Och då ser vi att till högerkanten så har vi då alla alignade längst till höger. Låt oss säga att vi flyttar ut den lite grann och tar bort den här Align to Stage. Och så tar vi och modifierar våra objekt lite grann. Gör dem lite mindre och lite större och lite tjockare och lite smalare och sådär. Så kan vi ta och titta på det här igen.
Den där kan vi ta och flytta på lite grann också. Om vi markerar alla våra objekt så kan vi då aligna dem i mitten. Vi kan matcha bredd och höjd på våra objekt. Och dessutom så kan vi då fördela utrymmet mellan dem. Så Align-panelen är en jättebra panel att använda sig av och den kan hjälpa dig med en hel saker när du vill få saker att ligga nära och bredvid varandra. Men aligna saker med hjälp av Align-panelen är ett sätt. Vi kan, som vi dessutom har sett, använda våra rulers och använda snapping för att få objekt att snappa fast vid en ruler och även på det sättet kunna matcha storlekar